Välkomna till Barnas arkitekturdag. Kom och testa ut våran det och vara byplanläggare eller arkitekt för en dag. Barnas arkitekturdag arrangeras av Lärplan och Bygg. Här kan du krypa in i planhinderlöjpa och uppleva planprocessen. Du kan bygga modeller eller tegna i tegneverkstedet eller bygga ditt hus i Lego. Alla är välkomna. Vi ses!